Där, Johan T. Lindvall, idag så delar kungen ut sina tjänstemedaljer för första gången det här året. Vad är det som händer? Alltså det är hans förtjänstmedaljer och det är ju två gånger per år. Det är ju en tradition som har funnits över 200 år. 1814 delades de första medaljerna ut och till en början så var det till folk inom hovet för förtjänstfulla insatser. Och sen har det ju utvecklats till att dela ut medaljer till folk i samhället som har gjort betydande insatser. Och idag så skulle egentligen tidigare statsminister Fredrik Reinfeldt få den högsta medaljen, den finaste medaljen alla i 12:e storleken i kedja. Det är han och Sverker Göransson, tidigare ÖB, som skulle få med medaljen idag. Men Reinfeldt dyker inte upp för han har meddelat vid tidigt stadie att han kan inte för han är på annat engagemang och det är tydligen ett arrangemang nere i Skåne. Inte heller Therese Sjögran som landslagsspelaren i fotboll som också skulle få medalj idag i 8:e storleken kommer inte heller. Jag pratade med henne alldeles nyss och hon säger att hon har ett jobb att sköta och därför kommer hon inte. Och det kan man tycka är lite konstigt att för är det så att kungen delar ut sin medalj och det är ett specifikt datum, då tycker man borde kanske infinna sig på slottet. Men Oje Reinfeldt meddelar att god tid innan att han inte kan komma och han ska tydligen få sin medalj istället i juni. Du pratade om storlekar, 12:e storleken skulle Reinfeldt få, fotbollsspelerskan skulle få den 8:e i storleken. Vad betyder de här olika storlekarna? Det är lite tycke och smak skulle jag säga. Det är ju i fallande ordning. 12:e är det finaste. Det är det finaste du kan få. Det finns ingen högre storlek. Det är som en tusenlapp, en hundralapp och en tia. Man skulle kunna säga att Reinfeldt får tusenlappen och Therese Sjögran får hundralappen och de som får 5:e storleken får tian. Men att få en medalj av kungen är ju otroligt ärofyllt och den här ceremonin börjar i eftermiddag på slottet. Jag kommer vara med och vi kommer få se en rad folk där, bland annat Åsa Jinder kommer vara med. Triple and Touch från Göteborg som vi har sett i Bingo Lotto får för sina betydande insatser för barnverksamhet, körverksamhet i Sydafrika. Så det är ett brett spektra, det är operasångerskor och det är fotbollsspelare och ja, gud säger allt alltså. Men ÖB kommer, tidigare ÖB Sverker Göransson kommer, men inte Fredrik Reinfeldt och inte heller Therese Sjögran.